hitta på YouTube ett klipp som heter Hades vittnesbörd. När det var en tjej som heter Hades som beskriver hur hon blev kristen när hon var 19 år. Och hur det för henne var total förvandling av sitt liv. Hon gick från mörker till ljus, utan tvekan. Hon hade massvis med alkoholproblem. Hon hade självdestruktiva beteenden. Hon hade konstant ångest, sömnproblem. Hon levde i ett förfärligt mörker. Så att hon hade den här ständiga ångesten som gjorde att hon bara drack och drack. Hon drack varje dag och spydde varje gång hon hade druckit. Hon kunde vara bakfull i flera dagar och allt var en enda röra. Så när hon var 19 år hade hon varit på en efterfest, kom ut därifrån full. Hamnade ner för trappan, skadade foten rätt rejält. Så att ett par veckor så kunde hon inte gå normalt. Och i det tillståndet så lärde hon känna några kristna killar och tjejer. Och de såg hon haltade, så de frågade om de fick be för hennes fot. Hon sa okej. Och då så började de be helt enkelt. Och smärtan försvann omedelbart, sa hon. Hon kunde gå ordentligt igen. Foten rätades ut. Och hon blev chockad förstås. Sa, oj gud, kanske finns. Men det gick några dagar. Hon fortsatte leva det här mörkret. Hon drack och drack. Och till slut fann hon sig själv och låg på sin säng. Alldeles bakfull. Och tänkte hon vill inte vara med mer. Men hon hoppades innerligt att den gud som hennes kristna kompisar trodde var kunde vara utvägen från det här. Så hon smsade en av de här kristna kompisarna. Jag vill bli frälst. Och så sa hon till Gud, om du finns, hjälp mig. Annars tar jag livet av mig, jag vet inte vad jag gör. Och den här kristna kompisen uppmanade henne att komma till sig. Hon kom dit. Så beskriver hon det här klippet hur hon bad den enklaste av alla böner. Gud, förlåt mig mina synder. Jesus, jag gör dig till Herre i mitt liv. Och efter det försvann all ångest. Efter det försvann alla sömnproblem. Hon behövde inte längre dricka. Hon skar inte sig själv längre. Det gick från mörker till ljus. Hon upplevde verkligen att hon föddes på nytt. Hon gick in i ett nytt liv. Det gamla var förbi, det nya hade kommit. Det var alldeles underbart. Naturligtvis så upplever inte alla den skillnaden när man blir kristen som Heidi upplever. Men om jag tar mig personligen, alltså jag har aldrig druckit. Jag har inte levt ett sånt liv alls. Liksom haft väldigt bra, en jättefin familj. Bra på alla sätt. Men när jag var 15 så fick jag en väldigt dödsångest. Det var bara jag insåg att livet är meningslöst. Döden kommer uppsluka allting. När vi är döda då kan vi inte uppleva någonting. Vi kan inte ens minnas att vi har upplevt någonting kring det. Och det var alldeles förfärligt. Jag gick runt och tänkte på det där. Om och om igen. Men så gick jag här i domkyrkan. Som så många gånger förut. Det har varit under hela min uppväxt. Men jag har aldrig riktigt lyssnat på budskapet. Men då hörde jag att pressen talade om evigt liv. Så där finns lösningen. Innan dess har jag tänkt liksom, döden är förfärlig, det finns inget sätt som jag kan slippa den. Men den här prästen, kunde Gud hjälpa mig. Och då började jag be regelbundet, läsa Bibeln, fördjupa mig i Gud. Sen dess har han bekräftat sitt ord genom att
låta mig få se fantastiska saker under som visar på hans kärlek och hans vilja att ge oss evigt liv. Vi kan slå upp Johannes kapitel 3, han som har Bibeln. Vi har ju under sommaren talat om försoningen. Det vill säga att Jesus dog på korset för våra synder. För att vi skulle få evigt liv genom det. Det eviga livet finns i det att medan vi dör så hade Jesus evigt liv i och med att han var syndfri. Han dog för våra synders skull. Han dog den död som han inte förtjänade för att vi skulle få det eviga liv som vi inte förtjänade. Det är försoningen. Och då tänkte jag prata om vad som händer när vi tar försoningen till oss. När vi inte bara betraktar den, utan säger ja till den. Precis som Heidi säger Gud förlåt för mina synder. Att man tror på det Jesus gjorde korset. Och ber att han ska bli herre i ens liv. Och ge en det eviga liv som han vill ge. Så Johannes kapitel 3, vers 1 och framåt. Bland fariseerna fann en man som hette Nikodemus, en av judarnas rådsherrar. Smart kille alltså. Han kom till Jesus om natten och sa, Rabbi, det betyder lärare, vi vet att det är från Gud du har kommit som lärare, för ingen kan göra sådana tecken som du gör om inte Gud är med honom. Det är alltså genom de under som Nikodemus hade sett Jesus göra som han insåg att Jesus var från Gud. Jesus svarar, sannerligen säger jag dig, den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. På nytt födelsen är alltså nödvändig för att se Guds rike. När vi predikar Guds rike, när vi ser Guds rike, då är på nytt födelsen central. Nikodemus sa, hur kan en människa födas när hon är gammal? Inte kan man väl komma in i moderlivet och födas en gång till? Klippa in i mammas mage liksom. Nej. Nej, så är det inte. Jesus svarar, sannerligen säger jag dig, den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som är fött av kroppen är kropp och det som är fött av anden är ande. Det handlar alltså om en andlig födelse som sker genom vatten, det syftar med all sannolikhet på dopet, och den heliga anden. Det är den på nytt födelsen, när man föds till ett nytt liv, som gör att man går in i Guds rike. Sen kan vi hoppa över några verser. Det som står i princip att Nikodemus frågar hur det här ska gå till, hur man blir född i vatten och ande. Jesus blir lite förvånad. Han tycker att eftersom Nikodemus är en av Israels religiösa lärare så borde han veta det. Men sen fortsätter man att säga så här i vers 13. Ingen har stigit upp till himlen utan han som kom ner från himlen. Människosonen som är i himlen. Och människosonen är ett begrepp som Jesus använde om sig själv. Det framgår av andra bibelställen. Han betonar att han är himmelsk. I förklaringen av vad på nytt födelsen är så börjar han peka på sig själv. Betonar att han stigit upp till himlen och ner från himlen. Vers 14. Liksom Mose upphöjde ormen i öknen så måste människosonen bli upphöjd för att var och en som tror på honom ska ha evigt liv. Ormen i öknen, alltså i fjärde Mosebok kapitel 21 så står det att Israels folk vandrar omkring i öknen. Så kom en massa ormar och bet dem. Och många dog på grund av det här. Och folket gick till Mose och sa, be till Gud att han förlåter oss. De hade syndat, de hade klart Gud att han hade fört dem ut ur slaveriet i Egypten. Han var inte nöjda med kvaliteten på maten och sådär. Men de sa, förlåt oss. Be till Gud att han ska ta bort denna plåga från oss. Och Mose bad till Gud. Och Gud sa till honom, gör en orm av koppar. Häng upp den på en påle.
sett i lägret. När var och en som har blivit biten av en orm bara titta på den ormen, då kommer den personen bli helt och hållet helad. Och det är en förebild av Kristus. Liksom den här ormen hängdes upp, så blir Jesus upphöjd på korset. Och i och med att han dog på korset så får vi evigt liv. Vers 16. För Gud älskar världen så mycket att han utgav sin enda son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Det här kallas för Bibeln i ett nötskal. Den här meningen sammanfattar det Bibeln vill förmedla. Gud älskar världen så otroligt mycket att han utgav sin enda son. Han lät sin enda son ta syndens straff på sig för att de som tror på honom ska ha evigt liv. Bibelns budskap är: den som tror på Jesus är odödlig. Vers 17. Inte sände Gud sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. När Jesus kom för 2000 år sedan så var det inte för att straffa oss för våra synder, utan för att rädda oss. Frälsning innebär att bli räddad. Räddad från döden, från synden, från ondskan, från djävulen. Jesus tog våra synder på sig. I det finns vår räddning. Vers 18. Den som tror på honom blir inte dömd. Men den som inte tror är redan dömd, eftersom han inte tror på Guds enda sons namn. Och det här är domen. Ljuset kom till världen, och människorna älskade mörkret och inte ljuset, eftersom deras gärningar var onda. Var och en som gör det onda hatar ljus och kommer inte till ljuset, för att hans gärningar inte ska avslöjas. Där finns det så många exempel på när Jesus var död och begravdes. Då var det några romerska soldater som stod och vaktade graven. På söndagmorgonen så kommer en ängel, och de här soldaterna faller till marken av Guds kraft. Ängeln tar bort stenen framför graven. Sen när kvinnorna kommer så säger ängeln till dem: Jesus är inte här, han har uppstått. Det som händer sen när soldaterna kvicknar till, det är att de går till översteprästerna, de som dömde Jesus till döden. Så står att de berättade allt som hade hänt. De berättade helt enkelt: ja, vi stod där för att vakta graven så att ingen rörde den. Men då förstår ni, då kom det en ängel. Och vi såg att Jesus hade uppstått från de döda. Och översteprästerna samlar ihop sig, samtalar med varandra. Sen går de tillbaka till soldaterna, ger dem pengar och säger: gå ut och sprid ett rykte att hans lärjungar kom och snodde kroppen medan ni såg. Och de här soldaterna gör det. Och hur tänker man då? När de har fått vara ögonvittne till undret över alla under, att Jesus uppväcktes från de döda som den första av de som skulle få evigt liv. De ser det. De ser att en ängel från Gud kommer och öppna graven. Och istället för att vända om från sina synder, istället för att ge sina liv till Jesus, så börjar de sprida lögner. Det är så att vissa människor står inte ut när de ser ljuset. Vissa människor flyr från ljuset, även om det är alldeles tydligt framför dem. Vägen till evigt liv. Så väljer de den inte. Vi var på konferens, jag och Joel, för en vecka sedan i Malmö. Bill Johnson är ändå klar. Och så sent som i förrgår så pratade jag med en kvinna som heter Kerstin Svensson.
Var är de bor, Joel? Utanför Umeå. Utanför Umeå. Hon var också med på samma konferens. Hon hade upplevt något helt fantastiskt. För 8 år så hon haft astma och allvarliga matallergier, berättade hon för mig. Så hon tålde inte nötter, hon tålde inte fisk, hon tålde inte frukt, massa andra saker, hallon, curry, massa saker. Det är förstås en väldig fråga för henne och väldigt svårt att hitta mat som hon kunde äta. Och så dessa astmaanfall som återkom om och om igen, och i samma rum som en jordnöt så var hon tvungen att gå ut därifrån. Men på den här konferensen, när vi bad för människor som hade astma, så upplevde hon att hon berördes av Gud. Därefter upptäckte hon att hon inte reagerade på curry när det var matsalen. Tyckte det var märkligt. Dagen efter så prövade hon att äta lite frukt. Kände ingenting. Så berättade hon för mig, nu har jag proppat i mig nötter. Nu har jag ätit massa fisk. Och det går inte. Nötallergi är ju jätteallvarligt i regel. Och hon hade kunnat äta de här sakerna utan att reagera på något. Hon sa, Gud har helat mig helt enkelt. Precis som han helade människor i Bibeln. Det är som Jesus botade sjuka då. Så hade han botat henne. Och hon berättade, det här berättade hon för allt och alla. Hon kunde inte tystna om detta, utan hon sa det till alla hennes vänner. Hon berättade vart hon än var. Hon sa att hon var på en restaurang, en indisk restaurang, och åt fisk med curry. Och så såg hon några församlingsmedlemmar satt vid ett annat bord. Och så berättade hon för henne, hör vad som har hänt med mig. Och de sa, ja vi vet, jag har redan hört det där. Det hade gått runt. Det är helt fantastiskt att höra hur Gud lindrar lidandet. Men jag tänkte just på det här när hon berättar så ivrigt för alla människor. Det är klart hon ska göra det. Så blir det ett väldigt ansvar som de som hör får. För att när man liksom står ansikt mot ansikt med ljuset, när man ser att Jesus fortfarande lever, då måste man göra respons på det. Man kan inte göra som soldaterna och förneka det och ljuga. Utan då säger man ja! Då hänger man med Jesus. Fortsätter sprida hans rike. Vers 21. Den som lyder sanningen kommer till ljuset, för att det ska bli uppenbart att hans gärningar är gjorda i Gud. Jag hoppar till Kolosserbrevet kapitel 1. Just det här om att på nytt födelsen är att gå från mörker till ljus. Kolosserbrevet 1, vers 13. Gud har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. Återigen, frälsning innebär att bli räddad från mörkret till Guds rike. Som vi läste tidigare så sa Jesus, det är bara om man blir född på nytt som man kommer in i Guds rike. Vers 14. I honom är vi friköpta och har fått förlåtelse för våra synder. Och Jesus stod för alla synder. Hur mycket onda gärningar man än har gjort, hur mycket ont man än har gjort, så har Jesus tagit allt på sig. Han vill förlåta. Han vill förlåta alla. I och med att han tog syndens straff på sig när han dog för den på korset, så är vi friköpta. Så han tog vår skuld på sig.
Han har betalt för den. Allt vi behöver göra är att tro på honom, bekänna oss till honom. Så är vi fria från synden och dess konsekvenser. Vers 15. Jesus är den osynliga Gudens avbild, förstfödd före allt skapat. För i honom skapades allt i himlen och på jorden, det synliga och det osynliga, tron först och det herradömen, makter och väldigheter. Allt är skapat genom honom och till honom. Det här visar alltså att anledningen till att Jesu död är så speciell, frälsningen inte finns i någon annans död, det är för att han är Guds avbild och Gud har skapat allt genom honom. Han är det ord som Gud skapade världen genom. Och allt är skapat till honom. Alla makter på jorden är skapade genom honom och till honom. Därför är han kungars kung. Han är mäktigare än alla andra. För han förmår göra allt. Hur mäktig ens Obama är, kan han inte göra under. Han kan inte ta bort allergier från människor. Men Jesus har all makt. Vers 17. Han är till före allting och allt består genom honom. Han är huvudet för sin kropp, församlingen. Så kyrkan är Kristi kropp och själv är han huvudet. Han är begynnelsen, början, den förstfödde från de döda för att han i allt skulle vara den främste. Så jag nämnde förut, när Jesus uppstod från de döda så var han den första som uppstod till evigt liv. För han skulle vara i allt den främste. Vers 19. Gud beslöt att låta hela fullheten bo i honom. Och genom honom försona allt med sig sedan han skapat frid i kraft av blodet på hans kors. Frid genom honom både på jorden och i himlen. Här kommer ordet försoning. Genom att Jesus dog på korset så finns försoning mellan människor och Gud. Synden skilde människorna från Gud. Men i och med att Jesus dog för våra synders skull så har vi honom frid både på jorden och i himlen. En frid som sträcker sig ända in i evigheten. Vers 21. Också ni som en gång var främmande för Gud och genom ert sinnelag och genom era onda gärningar hans fiende, också er har han nu försonat med sig när han i sin jordiska kropp led döden. Vi var Guds fiender, inte i den meningen att han inte älskar oss, utan i den meningen att vi inte älskar honom, att vi i vårt sinnelag vände oss bort från honom. Vi gjorde onda gärningar som inte var förenade med hans vilja. Men han lät Jesus dö för det. Han som världen är skapad genom, han som hela fullheten bor i, han tog syndens straff på sig för att vi skulle försonas med Gud. Och då får vi verkligen nytt liv. Då talar vi om på nytt födelse. När vi från att ha varit Guds fiender, från att ha levt i onda gärningar, blir renade genom Jesus. Han vill låta er träda fram inför sig, heliga, fläckfria och oförvitliga. Om ni verkligen står fasta och väl grundade i tron och inte låter det rubbas från hoppet i det evangelium som ni har hört och som har predikat för allt skapat under himlen och som jag, Paulus, har blivit satt att tjäna. Guds plan är att vi ska stå där heliga, fläckfria, syndfria och vara med honom i all evighet i himlen. Därför han försonar oss med sig. Lät oss komma in i hans rike, i hans ljus. Då krävs det att vi håller fast vid tron. Att vi står fasta och väl grundade, att vi fördjupar oss i den. För en gång frälst inte alltid frälst. Vi måste hålla fast vid Jesus. Kom honom närmare och närmare. Då, när vi dör, så kommer vi uppväckas till evigt liv.
Amen.